lucka. Plan 14. Skickar du iväg oss? Fyra hissar på rad. En tittar åt sidan där. Någon kommer någon gång. Den där dörren. Cinematisk dörra. Jaha. Jag ser hiss igen. Det är så märkvärdigt. Här hissen. Ja, här. Kom. Den där vill inte åka in där. Vad är det här? Jag tryck på lite mål. Vad gamla dörren som heter den där leveranslampan. Testning. Plan 13. Tjena. Plan 6. Ja, du är tråkig hit så. Plan 5. Ingen mark.